man får faktiskt inte alltid hjälp. Man kan stå och skrika desperat, men man får inte hjälp. Jag trodde inte det fanns något kvar för mig i livet, om jag ska vara ärlig. Vissa blir ju så att de kommer ha mer vänner. Vissa kommer ha mindre vänner. Så man får som en position i samhället. En person att du kommer vara den här personen. Förut så var jag väldigt stressad och jag hade mycket tankar som snurrade i huvudet hela tiden. Väldigt stressad person. Mycket skör och nedstämd ofta. Mycket ångest som jag jobbade med hela tiden. Det blir inte bättre av att jämföra sig med andra. Och man måste verkligen kämpa för att passa in. Och det är jättejobbigt. För man vill bara vara den man är. Men man känner att man kan inte vara den man är. För man måste vara som samhället vill. Alltså jag mådde ganska dåligt egentligen. Det var inte så många som förstod mig även om jag sökte hjälp. Men jag kände väl att riktigt så dåligt som jag mådde varje dag är väl inte riktigt så som man ska behöva leva. Men sen hörde jag talas om det här projektet då. Egentligen genom min lärare. För hon hade läst om projektet. Och hon sa att, ska du testa? Vi tar lite plats här. Dansprojekt för tjejer som mår dåligt liksom. Alltså, jag kommer inte passa in bland de människorna. Och jag kände också att, nej, jag vill inte gå på det här. Det kommer ju bara vara jobbigt för, ja, jag trodde inte att någon mådde som jag. Och jag trodde att alla skulle vara normala. Så kom jag dit och så såg jag att nej, men det kanske är så att alla kanske har problem ändå. Mm. Och jäkla vilken power man fick av mig. Det är som att man helt plötsligt har jättebra självförtroende och man blir verkligen stark i sig själv och blir otroligt glad också. Alltså jag tror att det är kravlösheten, en frizon där man verkligen får tycka och känna och göra vad man vill egentligen. Alltså du kan dansa till ett annat håll, du kan dansa bak och fram om du vill det. Jag är verkligen en annan person sen jag började dansa. Positiv, jag ser på livet på ett annat sätt idag skulle jag säga. Du har verkligen öppnat upp världen. Och vågat göra mer saker. Idag mår jag jättebra. Jag är friskförklarad. Jag har jobbiga dagar som alla har. Men då skriver jag bara till mina vänner som jag har lärt känna. Och så finns de här. Jag har ju verkligen funnit vänner för livet som hjälper mig otroligt mycket i vardagen för att jag kan prata med dem när jag vill och behöver och vi har en förståelse för varandra. Om man försöker prata med någon som inte har varit med om samma sak så är det väldigt svårt. Men om man pratar med någon som faktiskt förstår, som alla danstjejer då, så det är på ett helt annat sätt och det hjälper så otroligt mycket mer. Och, ja, alla behöver någon som vänder.